Har du någon aning om hur dyrt skola är? Sjukt dyrt. Alltså, bara ett enda år i skolan kostar typ 100 000 kronor. Det blir alltså en miljon genom hela din skolgång. Din miljon som du får gratis, rakt av, bara sådär. Varsågod. Har du någonsin fått någonting för 1 miljon kronor? Nej, det har du inte. Inte jag heller. Eller jo, vänta. Skola. Det finns familjer i världen där det finns barn som 7 av dem får svälta för att det 8:e syskonet ska ha råd att gå och utbilda sig. Det finns barn och ungdomar som går varannan dag i skolan för de har råd med ett par skor i familjen. Men du får det här. Gratis. 1 miljon. Varsågod. Hej du. Och det är vuxna som har betalat för din utbildning. Det är vuxna som har betalat för min utbildning. Och det är vuxna som betalar för din utbildning. Och när du har gått ut skolan och jobbar, då ska du betala för mitt barn. Och får man någonting för 1 miljon kronor, då kan man inte slösa bort det på bara, ja du vet, nu slutar vi. Det funkar inte att gå på en lektion lite halvhjärtat eller typ stirra ner i en bok och bara, jag fattar inte, jag drar. Får man någonting så fint, då ska man ta vara på det. Hur bra vill du bli för din miljon? Här kommer ett exempel på hur en uträkning utvecklas till problemlösning med resonemang. Mattetalet är så här. En räddningsbåt ska hjälpa ett fartyg i sjönöd, 2 sjömil bort. Räddningsbåten färdas nu med en hastighet av 8 knop. Går det att beräkna när hjälpen kommer fram?